Träna att tala. Dialog 6. Valborgsmässoafton. För SFI. Svenska för invandrare. En film gjord av Anita Pihl, SFI-lärare i Eskilstuna. Se gärna min Facebookgrupp, Anita Pihl SFI. En dialog mellan dig och mig när vi träffas utanför ICA på Valborgsmässoafton den 30 april. Lyssna. Vi träffas utanför ICA. Jag är på väg in i affären och du är på väg ut från affären. Nej men hej! Hur är det med dig? Det är bara bra. Och du? Tack, det är jättebra. Jag ska handla till ikväll när vi får gäster. Det är ju Valborgsmässoafton. Valborgsmässoafton? Vad är det? Jo, då firar man att våren är här och man tänder stora eldar, brasor, på olika platser. Varför gör man det? Det är ju vinter. Ja, vädret är lite nyckfullt i Sverige. Men vi är väldigt glada att det ska vara vår. Även om vädergudarna inte har förstått det. Vädergudarna? Jag visste inte att ni har såna gudar. Ja, det är mer ett uttryck idag. Men för länge sedan hade vi det. När det var vikingar i Sverige. De trodde på asagudarna och Thor var en vädergud. Aha, jag förstår. Men vad äter man på Valborgsmässoafton då? Det är väldigt olika. Men om vädret tillåter, alltså om det inte är snöstorm, så är det många som grillar. Åh, jag älskar att grilla. Allra helst när det är varma och sköna sommarkvällar i Sverige. Det är så härligt att vara ute då. Jag håller med dig. Det är det bästa på sommaren. Ja. Men nu måste jag kila hemåt. Jag har också handlat mat till ikväll. Men jag hoppar över grillen. Det gör du rätt i. Men glöm inte att gå ut och titta på alla brasor. Nej då, vi ses. Det gör vi. Hej då. Titta på uttalet. R och D blir till exempel är det. R och S blir sh, sh. R och N blir n, n. N och G blir ng, ng. K kan ibland låta sh, sh. G kan ibland låta j, j. S och K kan ibland låta h, h. Vi skriver mig, vi säger mig. Vi skriver dig, vi säger dig. Vi skriver de, vi säger dem. Sen har vi reduktioner i svenskan. Och då är det bokstav eller ljud som försvinner. Man hör inte, man tar bort. Nej men hej, hur är det med dig? Det är bara bra. Och du? Tack, det är jättebra. Jag ska handla till ikväll när vi får gäster. Det är ju Valborgsmässoafton.
Valborgsmässoafton. Vad är det? Jo, då firar man att våren är här och man tänder stora eldar, brasor, på olika platser. Varför gör man det? Det är ju vinter. Haha, ja, vädret är lite nyckfullt i Sverige. Men vi är väldigt glada att det ska vara vår, även om vädergudarna inte har förstått det. Vädergudarna, jag visste inte att ni har såna gudar. Ja, det är mer ett uttryck idag, men för länge sedan hade vi det, när det var vikingar i Sverige. De trodde på asagudarna och Thor var en vädergud. Aha, jag förstår. Men vad äter man på Valborgsmässoafton då? Det är väldigt olika. Men om vädret tillåter, alltså om det inte är snöstorm, så är det många som grillar. Åh, jag älskar att grilla. Allra helst när det är varma och sköna sommarkvällar i Sverige. Det är så härligt att vara ute då. Jag håller med dig. Det är det bästa på sommaren. Ja, men nu måste jag kila hemåt. Jag har också handlat mat till ikväll. Men jag hoppar över grillen. Det gör du rätt i. Men glöm inte att gå ut och titta på alla brasor. Nej då, vi ses. Det gör vi. Hej då! Titta igen och lär dig dina elevrepliker. Lyssna många gånger. Spela gärna in dig själv på mobilen och lyssna på ditt uttal. Nu läser jag mina repliker och du läser dina repliker. Jag pekar och du läser elev. Förstår du? Nämen hej! Hur är det med dig? Tack, det är jättebra. Jag ska handla till ikväll när vi får gäster. Det är ju Valborgsmässoafton. Jo, då firar man att våren är här och man tänder stora eldar, brasor, på olika platser. Haha, ja, vädret är lite nyckfullt i Sverige, men vi är väldigt glada att det ska vara vår. Även om vädergudarna inte har förstått det. Ja, det är mer ett uttryck idag. Men för länge sedan hade vi det. När det var vikingar i Sverige. De trodde på asagudarna och Thor var en vädergud. Det är väldigt olika, men om vädret tillåter, alltså om det inte är snöstorm, så är det många som grillar. Jag håller med dig. Det är det bästa på sommaren.
Det gör du rätt i. Men glöm inte att gå ut och titta på alla brasor. Det gör vi. Hej då! Titta igen och igen och lär dig mina, Anitas, repliker. Lyssna många gånger. Spela gärna in dig själv på mobilen och lyssna på ditt uttal. Nu läser jag dina repliker och du läser mina repliker. Jag pekar och du läser Anita. Förstår du? Det är bara bra. Och du? Valborgsmässoafton. Vad är det? Varför gör man det? Det är ju vinter. Vädergudarna. Jag visste inte att ni har såna gudar. Aha, jag förstår. Men vad äter man på Valborgsmässoafton då? Åh, jag älskar att grilla. Allra helst när det är varma och sköna sommarkvällar i Sverige. Det är så härligt att vara ute då. Ja, men nu måste jag kila hemåt. Jag har också handlat mat till ikväll, men jag hoppar över grillen. Nej då, vi ses. Lycka till med att tala.